Man är så ensam i sin kropp. Min far har gift om sig. Det berör mig väldigt lite. Jag biter på naglarna som han gjorde. Jag räknas som invandrare. Jag sitter i min soffa mycket. Det kommer jag ihåg att han gjorde. Han satt i vardagsrummet och la patiens och rökte så luften blev tjock. Ibland kallade han på en. Då skulle man hämta ett glas vatten eller tömma askfatet eller ta hans strumpor i tvättkorgen. På vintrarna när jag skrapar rutan på bilen och får snö på min svarta yllerock, då blir jag ett barn igen. Då ser jag mig själv genom rutan. Jag sitter i baksätet och väntar på att pappa ska bli klar. Jag är glad att det nu inte kan falla på mig att byta blöjor på honom när han blir för gammal. Jag sprang på honom i kyrkan här om söndagen. Jag var på väg in och han var på väg ut. Han kollade bort. Jag måste kolla på honom för att känna igen honom. Men jag glodde inte. Hans röda färg har lagt sig. Kanske har elden slocknat. Eller så ser jag den inte längre. Jag ska också få barn någon gång. Jag känner mig så halv utan. Det sörjer jag faktiskt mer på min soffa. Att hon inte finns kvar i mitt liv. Att hon är förlorad och har barn med någon annan. Det är mycket man ska få plats med när man tänker ut vem man är. Vad var det som gjorde farsan så våldsam? Vad är det som gör mig så sittande? Mamma säger att jag aldrig blir nöjd. Hon skulle aldrig säga att vi påminner om varandra. För det skulle såra för mycket. Man är stor, oberörd och fixerad. Och det är sant. Jag har legat på något sätt blöt och blivit böjd. På gymmet har de sådana medicinbollar som jag lägger mig på sidan, raklång och rullar, skriker ut min smärta och pratar på det språk med vilket idrottsmän peppar varann. Ibland är brorsan med och pratar låtsas italienska, låtsas tyska eller låtsas spanska. Bäst är när han kommer på någon av Eros Ramazzottis melodi. Då kan jag skratta hur länge som helst, skratta så det till slut kommer tårar. Jag gick till en naprapat idag. Han sa att det var dumt att jag väntat så länge. Det jag trodde var höften var bäckenet. Det hade låst sig, sa han. Han sa att hjärnan vänjer sig vid skevheter och rapporterar dem vidare som normala. Även om man sen böjer rakt så kan kroppen vilja tillbaka. Nu börjar det ändå släppa. Det säger man varje gång. Att det är bättre nu, mycket bättre. Man är stor, orubblig och underhållen. Och tänker på henne så mycket man vill. En dag ska jag skutta igen. Lätt i steget som en 9-åring. Bosse är död. Bosse var vår granne hemma hos mamma. Bosse var alkis. Först bodde han snett nedanför. Sen flyttade vi en trappa ner. Och då bodde han mitt emot. Han fixade bänkpress hem till sig när jag var 16. Så jag kunde träna på det. Han lät mig. Jag lät honom tro att jag inte visste hur man gjorde. Han lät mig bara köra på lätta vikter. Jag gjorde 10 stycken. Sen sa han att jag skulle vila. Så gjorde jag 10 till. Och då sa han att nu fick det räcka för idag. Jag fick alltid bra. Bosse hade haft otur i livet. Jag fick se bilder från hans ungdom. På en bild satt han med polisonger i Brynja på en brun skinnsoffa med sin 6 månader gamla dotter i famnen. Hon var försvinnande liten mot hans välbyggda kropp. Han berättade att hon dog i leukemi innan hon fyllt 2. Sen drog frugan och sen blev det som det blev. Bosse var bilmek. Hans fingrar var helt trasiga, vissa bulliga eller böjda åt fel håll. Bosse var nästan alltid full. Ibland var han inte jättefull. Han brukade laga våra cyklar när de fick punktering. Han sa alltid att jag var hans bästa kompis. Det är min bästa kompis, sa han alltid. Min morbror åkte en gång hiss med Bosse. Bosse kände inte igen honom. När min morbror plingade på hos oss stod Bosse kvar. Han ville försäkra sig om att det inte var en främling. Att det inte var någon fara. Bosse var vår beskyddare. Bosse var en ordningens man. Han sa att han aldrig blivit full på någon annan stricka. Han redde ut missförstånd som kunde uppstå i kompisgänget. En gång kom det ljud från trapphuset. Jag tittade genom titthålet. Där stod Bosse och läxade upp en dubbelt så stor man. Landade örfil efter örfil och viftade med fingret. Och mamma hade sopor hon inte hunnit gå ner med. Tog han med sig dem. När mamma bakade bröd fick Bosse en påse. När Bosse behövde fylla på mobilen med pengar och behövde hjälp med att knappa på knapparna plingade han på hos oss. Men han kunde också vara lite jobbig. Med mig skulle han alltid prata skit länge. Och det kunde vara så att jag var lite stressad ibland. Men mest var han fin. Vet ni, om han läste om mig i tidningen, kanske jag hade släppt en bok eller haft premiär på någon show, köpte han en tårta i centrum och sa att den var till mig. Många gånger kom jag hem och det stod en tårta på bordet. Bosse är död. Bosse blev gammal och sjuk och denna vinter som just passerat var sträng. Han fick gå med rullator sista biten. Det var ovant att se honom så. Han vande sig nog inte heller.